Alltså, hur kan du se din autism som superkraft? Alltså, hur fan kan du göra det? Alltså, jag förstår inte hur du kan göra det. Alltså, jag går inte ihop det. Därför du kan trotta dig av att jobba, trotta av att vara samhällsproduktiv. Du liksom bara för våra skattepengar liksom och sådär, för försäkringskassan liksom. Det är dina pengar, utan det är egentligen våra pengar. Du har inte rätt att ha dem överhuvudtaget. Nej. Hur fan kan du ens tänka tanken för att se autism som något positivt? Alltså, du ska ju bara liksom vara målt och hållt över att du har det och liksom bara må liksom jag sämst. Hur fan kan du ens tänka tanken att alltså, jag får inte ihop det. Nej, jag får inte ihop det. Alltså, skämt på dig som ser alltså, ser något positivt med att vara annorlunda. Liksom, försök göra något positivt av någonting du kan göra något gott överhuvudtaget. Jag skäms på dig. Fy. Du ska liksom bara vara så dåligt du bara kan göra över att du inte klarar av att jobba. Du klarar av liksom att vara socialt, du klarar av det ena med det andra, du måste ha hjälp med det. Fy dig som föddes och liksom och fick de här diagnoserna. Fy dig. Skäm dig för helvete. Jag ramlade en grej ner. Jag vet inte vad det var. Jaha, det var från tripoden. Jaha, se där. Det var gått sönder. Nej men fy dig. Fy. Hur kan du tänka tanken att ja då, vara positiv? Alltså, du borde vara förbjudet att vara positiv över någonting du inte kan göra något åt. Fy dig! För du är egentligen bara en samhällsbörda. Liksom. Så kostar oss skattebetalare jättemycket pengar. Fy dig! Fy! Alltså, jag blir galen. Jag blir galen. Hur i helvete är det menat att man kan se det då? Förklara det för mig. För jag fattar inte hur man ska se det överhuvudtaget. Det är då. För hur jag ser på saker så blir folk liksom, ja, irriterade. Det är inte så att jag kan göra något åt saken. Hur kan jag tro det? Det är så... Oh! Ja då. Det var ju gjort. Ett uppenbart. Allting. Det vill ju att man inte ska se sin diagnos som någonting positivt. Nej då. Man kan se det som någonting negativt och någonting som det är en börda. Någonting man bara ska må dåligt över. Det är det jag insett. Ja, det är det jag insett. Så. Det är det som kontentan av det hela blir. Det är det att ja. Att vara annorlunda. Det är någonting negativt. Det är någonting väldigt, väldigt, väldigt. Ja då. Det är ju det. Vart var kommentarer som att ja men du är samhällsbörda. Du, hur fan kan du se din diagnos som en superkraft? Hur kan du liksom ens täcka tanken och liksom det kostar oss skattebetalare bara pengar och liksom sådär. Ja, jag har fattat det. Jag har fattat det. Det är så ni vill att man ska må, helt enkelt. För allt sitter väldigt om hur man kan arbeta eller inte. Det är väldigt värre sitt i. Det är om man kan arbeta eller inte. Ja då. Det är så vi har kommit i dagens samhälle. Att
att titta om man kan arbeta eller inte. Så sekretär bara. Och det är så himla underbart att ha en sån människosyn. Att se liksom och som har fast man har förutsättningarna och inte kan göra någonting åt det. Jag ser oss som skit. Jag ser oss som smuts. Jag ser oss som en börda. Det är jättepositivt, ska ni veta. Det är jättepositivt. Och att man ens liksom försöker göra någonting positivt av sitt liv. Och att folk kommer att säga, men du klarar av att göra det här och det här. Då borde du klara av ett vanligt jobb eller vad på en dålig resa heter. Ja, men det är jätteupplyftande det också. Det är jätteupplyftande. För det säger ju allting om hur är egentligen. Alltså om man tänker efter. Därför att jag kände till personen hur den fungerar i vardagen eller hur den personens diagnos fungerar och så här. Ni uttalar er och liksom och så där, tror att ni har full koll liksom över saker och ting. Inte jag har det egentligen. Nej, det har ni inte. Ändå uttalar ni er och tror att ni liksom vet bättre än personer som har diagnosen och som upplever vardagen varje dag. Och försöker bara göra det bästa av situationen. Men ändå ska ni uttala er. Ja, det ska ni göra. Och att du tror att ni är viktig bättre. Vad är det där? Ja, men du borde. Det är jätteupplyftande. Tror ni verkligen det? Då tror ni jävligt fel, ska ni veta. För personen som har diagnos gör så gott det kan med tanke på förutsättningen den har fått, skulle du veta. Och sen jag klackar ner liksom och sådär och säger att jag bara säg inte det här som något positivt och försök inte se det här som någonting ja liksom bla bla bla. Ni kan inte bestämma hur personen ska se diagnos överhuvudtaget. Det har ni ingen rätt till överhuvudtaget. Det har ni ingen rätt till. Det här då. Och försöka trycka ner personen ännu mer. Då den personen bara försöker göra sitt bästa. Det är som men så inte plustande, ska du veta. Det är så positiva. Då personen i fråga försöker bara göra någonting positivt. Försöker bara göra någonting upplyftande för den dagen. Liksom, den personen kanske orkar kanske göra en sak. Och sen blir den personen helt slut efteråt. Och tror att liksom det hjälper en när ni säger att jag menar, du borde liksom få det stämpel på det. Att du är bara lat. Du är bara lat liksom och sådär. Och jag känner en som har exakt samma diagnoser som du har. Den klarar av det och det och det. Det är också jätteupplyftande att höra. Ska ni veta. Det är så fel bara kan bli. Jag har för inte samma person. För att samma förutsättningar kanske. Vi har inte levt samma liv. Och så är det bara för att man har exakt samma diagnos som är man inte samma person. Det där måste bort. För gott. Att dra den parallellen. För att har du mött en person med autism så har du mött en person med autism. Och har du mött en annan person med autism så har du mött en annan person med autism. Det vill säga att vi inte är samma person. Det är som att säga dra alla rödhåriga över och säga att alla rödhåriga fungerar på samma sätt. Tror du
Tror du rödhåret skulle acceptera det? Nej då, jag är jävligt säker på att de inte skulle göra det. Men ändå får vi med autism den liksom liknelsen hela jävla tiden. Man blir ju galen, man vinner. Ja, det blir man. Men ändå ska ni försöka lägga ord i mun och liksom tro att ni är bättre än vad vi som lever med det där gosa gör. Ja då, ska du veta. Jag var så jäkla leds på att liksom få höra det ena och det andra. Liksom att fadern fortfarande lever kvar och att liksom att människovärdet ligger i att om man kan jobba eller inte eller och sådär. Vad fan har det här om personen ser sin avsikt och sin superkraft om ni hjälper personen att gå bra? Vad sa det här? Överhuvudtaget i ryggen. För personen är medveten om att autismen ställer till problem. Men om det gör personen må lite bättre och få ett lite bättre liv. Så är det värt det allting att säga att autismen är superkraft. För personen är så väl medveten om begränsningarna. Och det är så jävla tröttsamt att höra i en Wikipedia liksom bara. Komma med den här pekningen hela jävla tiden. Att det är jävla. Hur fan kan du se din autism som superkraft? Det är du inte klarar av att jobba. Hur fan klarar du av det? Eller hur fan. Du har rätt. Att du uttalar att säga så överhuvudtaget. Det är jättepositivt ska du veta, att höra dig och liksom alla negativa liksom saker som ni säger. Det är jättepositivt. De blir jätteupplyft. Ja. Ja, man blir bara paff över hur ni tänker och ni uttalar er. Och ni bara kunde liksom se liksom att försöka bara leva sitt liv till sitt bästa med den förutsättning den personen har. Och ni bara visste. Men ändå ska ni uttala er och liksom veta en och andra. Och så här, man blir ju, man får ju liksom och sådär. Jag blir ju galen för det. Ja, jag kan ju liksom glicka, läppa, vetra. Så det jag vill säga det är, låt personen leva sitt liv som den vill och låt personen se sin diagnos som den personen vill göra. För ni har ingen rätt att uttala er om annat. Just det.